Idag ska vi ut på en kryssning. Jag har inte filmat här tror jag inte, men här har vi frukost varje morgon. Så nu svänger vi här på dagen. Jag hoppas you enjoy. Alltså det är lite inte konstigt som att vi är på en båt. Så har vi så här garderober och grejer här. Toalett, diska, en dubbelsäng, en spegel, en till spegel, ett skrivbord. Ja, och sen har vi en tv och så en soffa. Och här kommer man ut. Nu är vi fortfarande kvar i Miami, vi har inte åkt den. Då åker inte förrän ikväll. Men så här ser det ut. Där är då Miami. Speciellt när man ska äta middag i alla fall. Jag har bara satt upp mitt hår i en liten tops. Jag har på mig en H&M t-shirt för att jag har så många vita jeans. Och sedan ett par vita trasiga jeans där nere så här. Och sedan har jag ett par Storonelli tror jag. Well, very good evening ladies and gentlemen. This is your cruise director Andre. For those things on. Alltså jag har bränt mig bak så det är ont. Så här har min dricka blivit. Sådär. Det är som om man har naglar. Det löser mina kommentarer. Vi ska till en teater. Men jag tror det är en musikal. Så just dit ska vi ha en typ såhär 20 minuter. Men vi hörs snart igen. Hejdå! Har något sådana där. Vi ska ner och kolla på musikal. Teater eller någonting. Andra dagen. Min kamera typ dog, förstördes. Kommer inte leva igen. Igår. Jag läser den, vill inte starta. Så jag känner att jag vloggar med min Nikon. Men nu har vi i alla fall kommit fram till Bahamas typ. Alltså vi har kommit till något avlastningsställe som ser för jävligt. Ja, vad är det här? Typ torn. Så sandhöga och så massa stora fartyg. Och så kommer vi. Men vattnet är så fint. Så yes, nu ska vi gå ner till frukost. Och sen skulle vi åka till något ställe, någon folkens ställe. Vi bor i nummer 10088. Ändrade planer. Det var så himla oklart vart man skulle gå någonstans och visa den på båten istället. Men det är fint här också. Det är så här pooler och sånt. Men vi ska till Nassau, tror jag det heter. Imorgon, där kommer vi gå av. Så jag säger så.
Jag gick upp till rummet för att jag är jättevarm. Nej, men alltså det är helt sjukt varmt, ja. Men jag tänker typ att jag går och solar nu igen. På en marknad. Ska vi gå i land. Och ska vi gå 3 meter. Och ska vi kolla vad som finns där. Tjava! Jag ska gå och gymma nu med pappa. Så jag har bytt om. Men jag kommer inte kunna filma där borta. För det får man tyvärr inte. Mitt linne är från Nike. Mina byxor är från Nike. Mina skor är från Nike. Min sport-BH är från Victoria's Secret. Ja, ah, så nu ska jag gå och gymma, men vi hörs efter det. Hej på er igen. Nu har jag tränat, duschat, sminkat mig och bytt om. För det är typ så white party. Jag ska gå och klippa mig. Nu har jag klippt mig och är tillbaka vid rummet för att det gick jättesnabbt. Vi ska gå och äta typ ganska snart på samma ställe som igår. Så jag lär ju filma det om inte kameran går sönder i taget. Jag har på mig de här chokersarna som jag hade på mig i morse. De är från Forever 21. Och sen har jag en sån här off-shoulder blus, men den åker upp hela tiden. Den är från Zara. Och sen har jag en vit kjol. Jag tror den kommer från Cubus. Ett par Adidas Stan Smith. Ja. Yeah. Så det är min outfit. Vamos. Jag glömde filma min mat. Update. Jag ligger på rummet. Jag redigerar. Och jag har redigerat så lite. Det här är liksom andra dagen. Vi ser i alla fall gått till sina musikal igen. Sådär, nu ska vi gå till den där salen igen som vi var igår i. Och kolla på en musikal till. Så nu ska vi dit. Och jag har världens chillaste outfit. Jag vet, jag ska köpa en banandring. Men vi hörs imorgon. Nu ska jag få i alla fall några timmar sömn. Godnatt. Godmorgon. Då är det sista dagen. Vi är just nu på Nassau. Återigen är vi på ett sånt här ställe där man liksom ställer båtarna. Men här är det lite mer liksom Bahamas. Alltså här, stränder, palmer. Och där är det där jättekända hotellet tror jag. Idag ska vi vara här hela dagen typ. Men vi ska inte vara ute på land hela dagen. Vi ska vara ute en liten stund nu. Sola lite på någon strand. Lite bilder. Och sen ska vi ligga i poolen. Det ska vi göra idag. Vi gick inte att filma så mycket på stranden. Vi gick till buffén direkt. Jag hämtade pommes och pizza. Och sen en diet coke. Nu ska jag äta detta. Och sen ska vi dra till poolen. Vi gick till poolen. Det här var en banan-check typ. Nu ska vi ligga här i sola. Vi är på restaurangen. Har jag inte filmat så mycket för att jag tror. I alla fall så ska vi äta nu.
ätit och chillat och gjort massor av saker. Nu ska vi i alla fall gå och lägga oss. Och imorgon åker vi hem. Eller vi åker till Miami och stannar där över natten. Och sen åker vi dagen efter hem. För det kommer liksom inte vara något intressant att filma, tycker inte jag. Så jag skippar att vlogga mer på den här resan. Men jag hoppas att ni tyckte om mina resvloggar. Men vi hörs i alla fall i nästa video. Ja.